Hans Kimoda! Tack så väldigt mycket. Hörs jag? Ja. Ja, det är klart. Nej, att du hör hörs. Mig själv lite lågt. Nej, det är varannan torsdag som jag drar ner ljudet på dig. Ja, ja, ja. Varför jag blir lite nervös? Ja. Jag ska va? Ja. Jag vet. Nej, då. Du är on air så det räcker och blir över. Jag ger dig ordet helt enkelt. Ja, men absolut. Vi pratade ju lite off air förra veckan. Mm. Om någonting vi hade hört. Mm. Om Carola. Just det, precis. Ja, ja. Och nu har ju då våran tidning Hänt Extra kommit ut. Så nu kan jag ju då berätta att Carola har alltså en ny pojkvän. Ja, ja, roligt. Alltså du har verkligen fått bekräftat att de är ihop. Ja, de är ihop. De är väldigt liksom franka med det hela. Alltså de inser att de har diametralt motsatta liksom grundvärderingar. Alltså Carola är ju då som hon är. Ja. Med sin religion och allt vad det heter. Och då Mats Wahlström. Just det. Som då är den som äger Puro Beach runt om i världen och Puro Hotel på Mallorca. Mm. Inte jättekänd naturligtvis för gemene man, men nej. I branschen är han ett välkänt namn. Ja, ja, är det så de har träffats på någon Puro-anläggning? Ja, exakt. De träffades faktiskt. Hon dök upp på Puro-invigningen i Dubai som för både jag och Martin var bjudna till. Mm. Men där vi inte var. Dit var hon bjuden, dittagen av festfixaren Johan Petré. Och vad jag förstår hade de kanske aldrig träffats, alltså Mats och Carola. Men där klack det till. Det är inte klokt. Och sen, det är inte så länge sedan. Nej, heller. Det är bara ett par månader sedan. Ja. Och sen så, ja knappt. Ja. Och sen så dök hon upp på hans 50-årsfest några ett par veckor senare. Och hon sjöng Your Song med... Ja, visst. Och då visste ingen någonting. Nej, okej. Okay. Sen fick jag reda på det här någon vecka senare och... Sådär. Ja, jag fattar, Så här är det. Ja, vad roligt. Stort grattis till dem då. Så det här då. Stämmer faktiskt. För en skull, det är helt otroligt. Vilken grej. Ja, vad roligt. Ja, grattis Carola, grattis Mats. Jag känner ju Mats bättre än fröken Carola. Bra, härlig snubbe liksom. Ja, generös. Nej, men de har varit ute och åkt i båt så där berättade han. Ja, nej, vad kul. Kul för dem. Absolut. Då tar vi nästa grej. Ja, det tycker jag vi gör. Vi hoppar till Kirsti Tomita. Oväntat namn. Det var länge sedan. Ja. Hon har ju varit liksom, jag menar hon lever ju, men hon har ju varit borta från allting. Hon försvann ju när hon blev petad från Idoljuryn. Mm. Och sen så har hon då slutat att gå ut, eller om inbjudningarna liksom inte har kommit, jag vet inte. Men hon dök i alla fall upp på julgalan förra veckan. Mm. Som gäst? Som gäst. Med en man som det visar sig att hon har gift sig med. Jaha, det händer mycket när man inte är med i Idoljuryn tydligen. Ja, eller går på kändisfester. Vad gör hon? Är hon sångpedagog? Hon är ju sångpedagog. Ja, det är och det har hon ju yrke. Varit hela tiden. Mm. Men hon dök upp med en kille, svart kille, som heter Sol... Jag måste läsa innantill. Solmane Touré. Jaha, okej. Okay. 30 bast. Ja. Hon är 50. Hon var tidigare ihop med en japan. Som heter Takei Tomita, det är därifrån hennes japanska efternamn kommer. Och han var ju, alltså den här nya killen eller mannen är 20 år yngre, den här japanen var 67 år när de separerade 2007. Så då får man 67 år äldre. Snack om att svänga. Ingen Hugh Hefner. Nej. Det är en riktig svängning. Han är 60 år äldre vet jag än. Just det. Sin Ja, det är en viss åldersskillnad. Ja, det är någonting med alltså, så han var över 20 år äldre än Kirsti, japanen. Mm. Och den här nya är 20 år yngre. Jag vet inte om det är ett, liksom ett och kanske tänkte, en reaktion. Jag testar det, jag kan lika gärna testa andra hållet. Fröberg kör ju lammkött, så varför kan inte hon? Varför inte? Varför inte? Ja. Och det rekommenderar du antar jag. Ja, absolut. Det vet du. Han är ett år yngre än henne. Toyboy.